Are you friendly? Are you friendly? Ja, ni hör ju mig när jag pratar in-game. Are you friendly? Ja, men det... Det är ju inget. Fy fan! Det var ett ghost event, så jag. Vad fan kul så mycket längre. Det ser jag förra. Lever du nu? Are you friendly? Oh, vi har ju framför facet på mig.